Sverige är bra på att värna miljön. Vi har kommit långt i vårt miljövänliga tänkande. Ja, som att till exempel handla miljövänligt, det försöker vi ju alla göra. Men det har i sin tur medfört att alla varor överglänser varandra med fina miljömärkningar. Vilka kan vi egentligen lita på? Det är tur att vi har Effekt som reder ut begreppen.